Ryssland, eller rättare sagt den ryska federationen, är idag fortfarande världens största land till ytan. Landet är nästan ett halvt jordklot brett. När solen går ned över Östersjön börjar en ny dag vid Beringsund i Stilla havet på andra sidan Ryssland. Ryssland är 40 gånger större än Sverige. Ryssland delas av Uralbergen i en europeisk och en asiatisk del. Väster om Ural ligger den europeiska delen av Ryssland som bara är en fjärdedel av Rysslands yta, men här bor de flesta människorna. Ryssland har nästan 150 miljoner invånare. Människorna talar skilda språk, har olika seder och tro. I republiken Buryatien i södra Sibirien ligger Bajkalsjön. Världens största sötvattensjö om man ser till vattenmängden. Sjön är nästan 2 kilometer djup. Jämför det med Sveriges djupaste sjö Vättern som inte ens är 130 meter djup. 2/3 av alla djur och växter i Bajkalsjön finns ingen annanstans i hela världen. Sjön är inte bara rik på naturliv. Den ska också gömma annan rikedom. Enligt legenden så föll tsarens tåg fyllt med guld ner i djupet. Bajkalsjön är inget för badkrukor. Temperaturen i sjön är nästan aldrig över 8 grader. Från klart, kallt vatten till gränslandet mellan Taigan och öknen. Republiken Altai ligger mitt i Asien med gräns mot Kina och Mongoliet. I denna republik finns folkslaget Altaier, där en stor del tror på shamanism, en religion som ser andar i allt levande i naturen. Traditionen är stark i Altai och givetvis firar man sitt ursprung som nomadfolk.